Och idrottsmatcher och tävlingar för unga idrottande har ju ställts in. Och det här ska vi prata mer om nu. Precis, så är det. För på grund av det allvarliga smittläget har ju Folkhälsomyndigheten uppmanat idrottsrörelsen att helt avstå från att anordna läger, matcher, kupper och andra tävlingar. Svenska idrottsföreningar har det tufft och varnar för att idrottsklubbar kommer att gå omkull. Och vi välkomnar nu Christer Allsjö som är ungdomstränare för hela 5 fotbolls- och innebandylag på Värmdö. Och dessutom Erik Lundberg som är en av de spelare som Christer tränar i både fotboll och innebandy. Välkomna båda två. Tack så mycket. Ja, tidigare har det varit så att barn födda 2005 och senare de har ju undantagits från de här råden. Mm. Sådana i din ålder och äldre dessutom, Erik. De har kunnat spela matcher, de har kunnat tävla. Men från och med igår då, så omfattas de också av de här restriktionerna. Och Christer, du tränar ju 160 barn. Ja, ungefär varje vecka. Ja, precis. Mm. Hur påverkas de av att det blir inga matcher, det blir inga tävlingar? Om vi tittar på till exempel innebandyn som vi startade för ett år sedan, att de började med att stänga ner helt träningen. Vi fick börja träna i juni. Så körde vi fram till september där vi fick börja spela en enstaka matcher, en seriespel, 3 matcher. Sen stängde de ner allting igen. Och sen till julen så stängde de ner all inomhusträning och en träning överlag fram till i slutet av januari. Mm. Så det har ju varit en utmaning, för att matchspelet är ju en viktig del, framförallt i de bollsporter som jag tränar, fotboll och innebandy. Det är ju en del av sporten. Ja, ja. Och de tränar ju för att få möjligheten att sätta på sig den där fantastiska matchtröjan. Det handlar ju om en lek. Det är ju just bara för att sätta på sig den och gå och möta några andra motståndare. Så det är en jätteviktig del. Så du märker att motivationen tryter? Motivationen tryter, såklart. Framförallt när man har stängt ner. Det är inga matcher. Man tränar, man möter samma spelare varje dag. Mm. Eller på varje träning. Vilket gör då att, och vi har ju till matcher så har man ändå, går vi på träningsnärvaro. Mm. Och så börjar vi se att vi har inga matcher att se fram emot. Då kanske man börjar tappa lite av träningssuget. Sen stänger man helt. Och sen så är det ju så, framförallt i eran ålder. Nu tränar ju också de som är 7 år. Men i eran ålder så är det ju, börjar den digitala världen ta över allt mer. Mm. Man kanske tycker det är roligt att sitta och spela hemma. Framförallt när man inte har några matcher att se fram emot. Mm. Ja, och det här drabbar ju dig, Erik, som både spelar då innebandy och fotboll. Så idrottandet är ju en stor del av din fritid. Hur är det för dig att bara ha träningarna och inte matchspel? Alltså, det är såklart synd att vi inte kan spela matcher. Men träna är ju också kul. Mm. Men det är ju såklart synd att vi inte kan möta andra personer än de som spelar i vårt lag. Mm. Som sagt, du är både fotbollsspelare och innebandyspelare. Mm. Nu blir det ju inga matcher. Vad gör du på fritiden istället när det inte blir några matcher? Fortsätter träna. Ja, okej. Okay. Mm. Drar ner med kompisar på träningsanläggningar och fortsätter nöta. Det här har du ju en ledstjärna för resten av laget. Då. Absolut. Det är jättekul att de här brukar gå ner på vallen och så då är ju Erik alltid där och står och tränar extra. Viktigt, det är ju det man vill. Vår uppgift som ledare är ju att försöka få barn att hålla på fram till dem i våran ålder i stort sett. Mm. Det är det som är egentligen vår utmaning och uppdrag. Men alla är ju inte som du, Erik. För det har blivit så att det är barn som har slutat. Absolut. Tyvärr så är det ju så att motivationen tryter och det blir ett jätteproblem för oss att försöka få tillbaka de här. När de en gång har slutat, såklart. Och jag har pratat med andra föreningar och jag har ju sett bara på mina lag. Mm. Om det är 1 eller 2 personer i varje lag eller förening i föreningen så blir det rätt många barn som kommer behövas tas hand om på andra sätt. Ja. Mm. Vad är du rädd att det ska leda till? Nej, men vi ser redan idag att barn rör på sig för lite. Jag märker ju det både fysiskt och motoriska utmaningar som vi har. Att 2 av 3 har inte klättrat i träd. En del kan ju inte göra en vanlig traditionell kullerbytta. Så det blir ju en annan utmaning nu när den digitala världen har tagit över. Mm. Som ställer högre krav på oss ledare också. Så att vi ser väldigt mycket utmaningar framöver att ta hand om de här barnen. Mm. Om det är så till mellan 5-10% slutar. Ja, verkligen. Och det gäller ju inte bara bollsport utan det gäller ju andra typer av idrotter där också inställt. Såklart. Mm. Men Erik, du kör på. Men märker du av det här som Christer säger att spelare har slutat med sina idrotter? Ja, jag märker det. Hur har du pratat med dem? Alltså, vad menar du? Ja, men har ni pratat om varför man väljer att sluta?
Nej, inte direkt. Alltså, men det är väl, de drar sig till andra grejer nu när man inte har motivationen uppe. Mm. Att kunna spela matcher. Mm. Mm. Men ni har i ert lag ändå gjort saker för att försöka få det så roligt som det går. Vi kan titta på några bilder från en träning. Christer, så får du kommentera vad det är vi ser. Ja, det är ju, vi fick ju möjlighet att börja träna utomhus. Jag tror det är från 20 januari. Och vi ville ju ta tillfället att försöka göra någonting. Sen blev det ju snökaos den dagen, men vi hade tog ju med, barnen fick ta med sig skärtlappar. Så vi körde fysen upp för backen och så fick vi åka skärtlapp ner. Och sen så blev det här då matchspel på slutet. Vi försökte köra teknikövningar också, om ni kommer ihåg, det är svårt att köra teknik. Ja, det är snö och blåst, men det var... Men det är ju som det, och vi har ju försökt göra extremt mycket under det här året. Men nu börjar ju idéerna tryta. Ja, det är klart. Men Christer, det här är, sporten heter ju innebandy. Ja. Men det här är ju nu inte inomhus. Nej, men man får improvisera. Då, så, man måste ju försöka få det att göra, ja, få det att fortsätta vara kul. Tur att ni hade röd boll. Hade det svårt, ja, det var. Vanlig vit boll där. Hur upplevde du den träningen, Erik? Nej, det var jätteroligt. Ja, men det var kul att få komma tillbaka efter vinteruppehållet. Mm. Mm. Men sånt här kan ni ju fortsätta med, såklart. Men jag förstår att det är liksom... Alltså, hur känns det som tränare? Nej, men det känns ju som jag sa precis, att vi har ju under ett års tid har det varit mer eller mindre nedstängt med matchspel. Mm. Och försöka hitta alternativ. Snart, ja, idén har börjat ta slut, ja, på vad vi ska göra. Vi har haft en intern match som vi fick. Nu har vi formulat 4 tränare för Eriks innebandylag. Och då kunde vi ställa upp och göra en intern match som vi sedan streamade så föräldrarna kunde sitta och titta. Och det blev ju så att ni fick tillbaka den här matchkänslan. Med matchtröjor på. Vi hade sekretariat där vi pratade med som gjorde målen. Och ja, snyggt. Gjorde allt och sen fixade vi liksom lite underhållning och pizza efteråt. Men som sagt, det började ta slut med idéer. Mm. Och det tror jag många känner med mig. Att, ja. Lite kort, ordförande för Riksidrottsförbundet Björn Eriksson sa hos oss lite tidigare att han vill ha mer pengar till idrottsrörelsen. Vad är det du eftersöker? Är det pengar eller annat stöd? Ja, men både att det blir tydligare riktlinjer. Det kan inte, vi har till exempel också för 2 veckor sedan fick vi då möjlighet att spela enstaka innebandymatcher. Var 14 dag per spelare för att göra så coronasäkert som möjligt. Medan en vecka senare så stänger man ner allt för oss. Så all planering och sånt där är all planering. Vi sitter ju ideella ledare som sitter med här och planerar och försöker hitta matcher. Man går och prata mer, spelar vi nu äntligen ska vi spela en träningsmatch och sen som vecka senare så. Nej, så mer framförhållning, och just nu är vi i det läget att vi inte heller vet hur länge de här restriktionerna gäller, men vi tackar er så mycket för att ni kom till oss den här morgonen och önskar er fortsatt tur på planen när matcherna kommer igång, och vi ska säga att vi har sökt idrottsminister Amanda Lind, men hon har valt att inte gästa oss den här morgonen.